Ja, då står jag här med Anders Sjöholm från Örebro läns bemanning. Varför har ni kommit hit idag? Vi har kommit hit därför att vi vill träffa många människor, och eftersom vi är ett bemannings- och rekryteringsföretag så tycker vi att det är bra att träffa många människor för att vi kan hjälpa dem att söka jobb eller kanske få jobb på olika företag. Hur ser ert rekryteringsbehov ut då i dagsläget? Vårt rekryteringsbehov är faktiskt inte jättestort precis idag. Däremot så känner vi att marknaden är precis nu ner och bottnar och är på väg uppåt. Och företagen börjar ringa till oss just nu i dagarna. Vad tycker du om jobbmässan i övrigt då? Jag vet att ni har ju varit här förut par gånger med. Så att... Vi har varit här varje år, stått på samma plats varje år och tycker att det är jättetrevligt. Har ni hittat något intressant här idag då? Någon som ni kanske skulle vilja rekrytera, fast som sagt, det här med behovet kanske inte var... du förstår nog vad jag menar, men... Ja, faktiskt så har vi hittat ett par riktigt intressanta spår. Någon säljare och lite sådär, ja. Jag kan inte precisera det mer än så. Nej, men det är i alla fall positivt. Man säger att ni har fått det har varit en positiv dag för er kanske. Jättepositivt, så att som vanligt skulle jag vilja säga positivt. Ja, hej, då står jag här med Dennis, Emily. Och varför är ni här idag på jobbmässan? Nej, vi tänkte att vi kan kolla lite vad som finns och kanske eller bli lite CV. Vi tar ju studenten nu i sommar, i vår. Jaha. Vad är förväntningarna då? Vad letar ni efter? Vilket jobb letar ni efter här? Alltså jag vill ju till hösten jobba som personlig assistent, så jag står väl ganska rätt här, men jag vet inte. Jag kollar mest runt på lite olika, jag är inte inne på något speciellt, jag kollar mest alla möjliga grejer. Ja, vad tycker ni om jobbmässan då i övrigt? Har du levt upp till förväntningen? Ja, det finns ju mycket variation och det är ju, alltså det är ju bra att ha, det är välbehövligt. Så ja, det tycker jag nog. Man får liksom upp ögonen, man ser att det finns mycket mer än man tror. Vad läser ni för någonting? För ni har ju inte tagit studenten, ni håller på. Och du läser? Estet, dans. Det är samma här, dans, estet. Personlig assistent, ekonomi från estet, dans. Hur gick det till? Jag vet inte vad jag tänkte när jag valde estet, men det är en annan femma. Nej, jag trivs inte heller på linjen, vill inte fortsätta med dans. Ja, då står jag här med Olof Leonborg, ett plan. Och varför är du här idag? Eller varför är ni här idag? Vi vill ha tag på ingenjörer som kan hjälpa oss att förstärka Örebro-kontoret. Och det lät som ett rekryteringsbehov som man brukar säga. Men finns det någonting annat förutom just ingenjörer som ni letar efter? Nej, det gör det inte i dagsläget. Utan vi är ett renodlat teknikkonsultföretag där vi jobbar mest med ingenjörer. Så att, det är ingenjörer som vi är ute efter. Vad tycker du om jobbmässan då i det stora hela? Har ni varit här många gånger innan? För mig är det första gången och jag är ganska ny på firman, så jag vet faktiskt inte hur man har varit här förut då. Men det är intressant att vara här faktiskt. Man träffar mycket folk och så att vi hoppas att vi får tag på några duktiga ingenjörer. Ja, då kan jag ju faktiskt fråga om ni har fått något napp idag, man säger. Har ni hittat några ingenjörer? Ja, vi har några intressanta profiler och CV:n som vi faktiskt har fått redan idag, så att ja, det har vi gjort. Ja, tack ska du ha. Ja, då står jag här med Sebastian Edberger. Och vad gör du här idag? Vad gör du på mässan? Ja, jag är här för att jag var tvungen att gå hit från folkhögskolan jag går på. Och jag söker jobb. Jag är inte helt säker på vad jag ska söka för något, men någonting bra hittar vi till slut. Ja, jag tänkte, är det något speciellt jobb du faktiskt letar efter? Som du har sett här kanske, eller som inte har sett här? Nej, jag har inte hittat så mycket. Jag har bara varit här i typ 5 minuter. Men jag söker helst lagerjobb. Eller vad ska man säga? Ja, trädgård, vaktmästare, yrke, vad som helst. Har du fått något napp då? Nej, som sagt, jag har bara varit här 5 minuter. Vad tycker du om jobbmässan i sin helhet då? Har du varit här ett par gånger innan eller är det första gången? Nej, det har varit några gånger. Det är väl 4-5 gånger tror jag. Har du kollat. Men jag har aldrig hittat någonting, tyvärr. Det kanske inte är din grej, jag vet inte. Nej, det är mer privatsökande för mig. Ja, men tack ska du ha och lycka till, även om det kanske inte var din grej.